Det har vi Lennart och Hanna. Och de går någonstans. Där går Leif. Efter dem. Morgonmötet kan man väl säga. Ja, revin. Ja, revin. Och vi planerade att vi kan se. Ja, jag vet inte så mycket mer. Vi ses senare. Ja. Ja. Hej. Ska jag säga någonting? Nu sitter vi här. Vi har nyss haft så här revy eller vad det heter. Det var faktiskt väldigt kul. Så och nu typ plockar vi undan. För Roger har ju stökat till det lite. Och vi måste göra i ordning för kvällen. Det var... Oj, tappade den. Men jag vet inte riktigt vad vi ska göra nu. Men jag tror vi kanske ska så här, repa lite. Jag hade dock hoppats på en paus för ja, min energinivå är liksom inte jättehög och inte livs heller. Så ja, men vi syns snart då. Och denna på den. Så. Den ska stå inne i våra fina loge. Jajamän. Ensam. Sitter jag och tejpar. Så att barn inte kryper under här. Eller drar. Ja. Rasmus, vad hittar du denna? Den låg i din bil där inne, i lådan, längst in till vänster. Eller så, rätt in till vänster. Ja, du står med den. Nej, exakt. Eller ska man göra det bara? Ja, men typ. Alltså, det är det bästa. Vem sätter den första? Ja, jag fick det. Du kan inte filma mina EPA-wins. Det här är... Jag tänker man ska vara stolt för sin EPA. Jag tycker mina EPA... Alltså, om de filmar, då kan man vara stolt. Nej! Jag blir blivit känd som killa en EPA-wins i min estetklass. Nej. Nice. Jag är stolt. Tjasha vloggen! Tjasha vloggen! Det här kommer att slå en video. Nej, det här kommer jag klippa bort. Vad ska vi göra nu? Vi ska gå och käka en lunch. Ska vi? No! Vad blir det för mat? Jag vet inte, jag hoppas det är något gott. Ja. Vad hoppas du på, Liv? Jag hoppas, alltså... Jag kommer antagligen på vegetariska köttbullar då. Men jag hoppas antingen på typ pizza. Och det ser ut lite god. Fast jag är inte så sugen på pizza. Nej. Hoppas du på mig. Jag tyckte pannkakorna var goda igår. Ja, hej. Hej. Vi vloggar lite här. Kul, men nu ska vi ställa oss i den långa kön. Gillar du att äta mat på tallriken med liv och äpplen på tröjan?
Se om det där. Vissa gillar det. Falken. Men Liv, hon gillar det. Följ. Inte kul. Du har kommit att blåsa. Du är egentligen här. Vi har packat och ljuga. Det är skön atmosfär. Sätt dig i ljud och ljus. Här kommer en Liv. Tjena. Tjena, bara lite sen. Det här är bara mat. Jag menar, jag tycker det är lite... Jag gjorde sen då. Ja. Hallå? Hej! På dig! Har ni haft en bra dag förresten? Bra! Det är några barn här som har varit riktiga smartskallar och satt sig på golvet framför scenen. Det kan ni också göra, så alla barn som är här inne kan faktiskt med en gång sätta sig på golvet framför scenen. Vill du veta vad jag skulle vilja göra om jag bara vågar och törs? Och då skulle jag berätta om en grej för dig.